en värld av ständig förändring förväntar sig medborgarna allt mer kvalitativa och effektiva offentliga tjänster. För att lyckas med detta måste programvarulösningarna ge bättre stöd. Med Public 360, med inbyggd intelligens, integrerar vi sömlöst analys och artificiell intelligens i våra system. Det ger dig automatisering och en bättre användarupplevelse i en arbetsmiljö du känner dig hemma i. Tillsammans med våra kunder definierar vi bästa praxis för några av de största utmaningarna för offentliga tjänster och gör en positiv skillnad för miljontals invånare i Norden. Regelefterlevnad och öppenhet. Integrerade känslighetsanalyser säkerställer att processer och personuppgiftsskydd uppfyller alla krav. Personlig produktivitet. Alla anställda stöds med smart automatisering och rekommendationer baserade på intelligent arkiv- och ärendehantering. Produktivitet och likabehandling. Effektivitet och likabehandling säkerställs genom att all historik i arkivet bildar underlag för ärendebeslut och organisationsplanering. 2022 lanserade vi 360 Archive Inspector för offentlig sektor i Norge. Den första standardmodulen som bygger på kunddriven innovation. Den sätter en ny standard för integrerad hantering av personlig och känslig information för ärendehantering och offentliga dokument. Ambitionen om större öppenhet i offentlig förvaltning utmanas av ansvaret för att skydda medborgarnas personuppgifter. Att kvalitetssäkra detta manuellt skulle kräva oöverkomliga resurser för offentliga institutioner. 360 Archive Inspector bidrar till att känsligt innehåll kan identifieras automatiskt och ger förbättrade kvalitetssäkringsrutiner. På bara 3 månader har 360 Archive Inspector analyserat över 1 miljon dokument i norska kommuner och skyddat över 4% av landets befolkning. Data och artificiell intelligens kommer fundamentalt att förändra hur vi jobbar och samarbetar i framtiden. Public 360 utvecklar redan resurser för hållbar användning av kunddriven innovation idag. Genom vår branschkunskap och täta kundsamarbeten har vi utformat riktlinjer för användningen av kunddriven innovation på olika områden. En öppen och skalbar plattform för data och kunddriven innovation möjliggör enkel integration mot befintliga system. Branschanalysmodeller utnyttjar det vi lärt oss från alla våra kunder. Vårt design- och innovationsprogram för oss nära kunden och säkerställer en överlägsen användarupplevelse för nya funktioner. Med ett dedikerat styrverktyg säkrar vi en trygg och etisk utveckling av kunddriven innovation och vägleder våra kunder på detta nya område.